Låt. Thank you.
Grymt fint. Grymt fint evenemang och riktigt fint arrangerat. Tacksam för inbjudan. Vi kommer till börja med sin radio då till.
Oh,
som jag bär. Just tonight.
seven days. And we're almost at the KKK. KKK took my baby away. Thank you.
för mig något mindre skäggiga yngre pojkar på en scen i en jopasal i centrala lågstadiet. Jag vill snabbt bara berätta lite om intäkterna som vi får in idag från inträde av föreställning och frivilliga bidrag och så vidare. De kommer att delas bland annat till en liten flicka som behöver lite stöd här framöver i sitt liv, men också till föreningen Lejona Emot, som är en förening som stöder familjer och främst mammor till barn med funktionsnedsättningar, ordnar bland annat läger, och om jag förstår rätt så just precis den här veckoslutet så ordnar de ett pappaveckoslut. Så det är inte bara mammorna som får det extra stödet, utan någonting sånt ska ta på gång också idag. Eli ne rahat, mitä saadaan tänään sisälle, jaetaan. Leijonaemot ry saa sitä osan. Leijonaemot tukee erityislasten vanhempia. Ja osa tästä rahasta menee myös tukemaan pienen tytön elämää tästä eteenpäin. Jag tänkte, innan vi plockar upp där sen, vi kan gå skåsan tillbaka för att kontmänna lite, så tänker jag att jag ska spela en egen liten vise. Kommer den här ut? Och när stans i svart låget i natt,
i svart. Jag vet jag inte kan. Hand i hand jag med en helt okänd skatt. Nu kommer min gode vän Benny Öhman att imitera Luta. Vi ska nämligen spela en mycket gammal godning från 1608. Tjejestyp från renässansen och en man som heter Robert Johnson från ett skådespel. Sången är från ett skådespel som heter The Devil is an Ass. Vad är det?
och språkets brant.
och Tobias Bisse. Nyt on tauon aika. Pidemme noin 20 minuutin tauko, jonka aikana voi ostaa kahvia pullaan. Ja myös tuolta, ulkona, tuolta ulkoa löytyy vielä grillimakkaraa. Ja arpajaiset ovat vielä käynnissä. Arpajaiset löytyy tuolta kahviosta. Det blir 20 minuters paus. Vi ser med spänning. Spänning framåt för att höra den. Men nu, Hanna Lagerström, varsågod. I princip.
Det är i princip färdigt. Vi kommer att börja med en låt som är från första skivan. En låt som beskrev om livet i Bowie i stan och inte riktigt chans att hantera en låt som heter för Stein.
lät ju nåtig bra heller. Nu kommer en låt som vi kommer till låt. Nej, men, nu kommer en låt som heter Slotta upp på backan, Tom, och en låt från nyast skivo. Jag tror inte jag menar en annan beskrivning. Jag får bara ta sådär. Thank you.
party avslut med Springmans ny låt som heter för Stormfåglar. Men för det här så vill jag passa på att introducera. På gitarr så har vi Jan Holm. På bas har vi Magnus Nordström. Thank you.
Hej allihop. Jag heter alltså Lina Teir och jag gick i samma gymnasieklass som Lina. Och jag skriver sånger om det som är sant för mig just då när jag skriver dem. Och idag vill jag också sjunga om det som är sant för mig just nu. Och någonting av det som är sant för mig just nu när jag kom hit idag så var jag direkt att jag mötte en oerhörd värme i det här rummet. Och det var jättefint att se. Så min första sång som ska handla om det och om att det kanske är lättare än vi tror att förmedla den där värmen som jag tror att vi alla behöver och som jag tror att speciellt de som är nära mina behöver fortfarande idag och många dagar framöver. Så den här sången heter Jag vill bjuda dig på te. Jag vill hålla i din hand, jag vill vara den som tröstar. För jag vet ju att ibland känns ditt liv som 100 hästar. Jag ska lyssna på dig då, bara lyssna, inte svara, inte låtsas att förstå att det är så ouppenbar. Jag vill bjuda dig på te, du ska få den bästa koppen. Ibland räcker det med dig, när man rasat ner från toppen. Du kan titta ner och röra om i koppen. När du pratar, jag ska sitta där och höra hur du känns och hur du hatar. För jag vill bjuda dig på te. Jag vill sitta där bredvid. Jag vill hålla i din hand. Jag vill rädda dig. Jag vill bjuda dig. Jag vill sätta på en låt. Vi ska dansa så vi svettas. Vi ska skratta bort din gråt. Allt det som jag har berättas. Men sen plötsligt ska vi sluta. Bara se ögonen och en sekund. Då kan du ju. För att du har en vän. Jag vill sätta på en låt. Jag vill skratta bort din gråt. Jag vill se i ögonen att du vet du har en vän. Och jag vill bjuda dig på te. Jag vill sitta där bredvid. Jag vill hålla i din hand. Och jag vill bjuda dig på te. Ibland räcker det med dig. Bara bjuda dig på te. Ja, när jag hörde om den här konserten den här dagen så pratar vi om det på ett sätt som att ja, det ska vara en rolig dag och för hela familjen och det hade ju varit. Men jag tror ändå att ni har funnits i tankarna för oss. Så därför så kommer det inte jag att låtsas som att ni inte har gjort det. För det är klart att det är sant, det är jättemycket. Och speciellt när man ser alla hennes vänner här. Och när det gäller någon som har gått bort så här plötsligt som Nina gjorde så vet man inte riktigt vad man har liksom haft för sista möte. Men jag och Nina hade ett jättefint sista möte. För det sista vi pratade om var hur empatisk Nina var. För hon var en jättevarm person. Och hon var den som såg mig när jag hade det svårt. Och därför tycker jag att det passar bra att jag nu sjunger nästa sång som är, kan man säga, min största hit. Fast jag skrev den bara en vecka sedan. För den handlar om att vi måste vara empatiska. Vi måste finnas där för varandra när vi behöver varandra. Oberoende vilka det är. Hur vi ser ut, vad det är för problem vi har, så måste vi det. Och om vi inte gör det så måste vi säga till. Och det gör jag med nästa sång som jag riktar till statsminister Juha Sipilä.
och den heter Vi kommer minnas allt. Du har fått så många chanser att förklara, legitimera dödandet och låta det ske. Du har valt att tiga och valt att inte svara. Du låtsas att du inte vet hur läget är. Och du slingrar dig från allt det verkligt svåra, från allt det obekvämare som kräver en bord. Men i historien